6803 eller 6104 ange koordinaterna för punkterna A, B, C och D. Så vi börjar med A. Vad ser vi? Det är 1, 2, 3. Och det ligger i x-koordinat eller vågrätt koordinat då. De måste vara IR 0. Okej, okay. Alla punkter som ligger i x-koordinat IR 0. Okej. Okay. B. Det ligger i y-koordinat. Det betyder x är 0 där. Så alla punkter som ligger i y-koordinat, x-koordinat är 0 hela tiden. Och det är 2. C. Det är samma där. Y är 0. Var vi 2, 3, 4, negativ 5. D. Det är samma som B. Så x är 0. Så har vi negativ 2.